Jag ska beräkna vad det här blir då. Så då får vi se. En halv upphöjt till 2. Då använder jag potenslagarna. Så det blir 1 upphöjt till 2 här. 1 upphöjt till 2 och det är 1. Och 2 upphöjt till 2, det är lika med 4. Plus 2 upphöjt till minus 4. Det är detsamma som 1 genom 2 upphöjt till 4. Minus 1 genom 2 upphöjt till 3, det är 8. Så här så har jag då 2 upphöjt till 4. Och 2 upphöjt till 4, det är 16. Så för att spara lite tid så förlänger jag det här så jag får 16 delar. Alltså jag multiplicerar här med 4. Och här så multiplicerar jag med 2. I täljare och nämnaren, jag förlänger alltså. Så det jag får här är 4 16 delar plus 1 16 del minus 2 16 delar. Så det jag får här då 4 plus 1 det är 5 minus 2 det blir 3 stycken 16 delar. Och det här går inte att förenkla något mer. Så svaret blir 3 16 delar.